Då åker ju... Då vill du ju inte erhålla. Precis, precis. Och han får mer stå så att den kommer ju här. Så att du får lite mer kraft där och kraft. Precis. Det är ett par till, det var mycket till efteråt. Även... För att, precis. För att i detta fall kan det vara att du fortsätter. Här borta. Mm. Yes. Bra. 612, 155, första. Ja. Leon? Var är Leon?